Vet, de här kommer från den byggda stambanan. Okej, planen är så här. Skistar öppnar backarna här imorgon. Min plan och det, min dröm sen första gången jag skaffade liften är ju att öppna före Skistar. William kom nu, William Larsson och sen en granne, Gudmundsson. De ska hjälpa mig att få upp liftvajen först och främst. Och sen ser jag så att allting lirar. Man väntar ju alltid till sista sekunden innan man ska trycka på startknappen. Så att, det vill säga att allting lirar idag. Kanonen har varit igång några dygn här nu. Alltså det är bra temperatur och det blir lite högre ändå. Alltså vi har, det här ser ju ut som att vi har mycket snö, men det är liksom, vi har tror jag 8 cm natursnö här i år. Det här är natursnön vi har här i år. Här liftvajen och nu ska vi manuellt gå. Vi har liksom ingen fancy vinchsystem. Så här brukar mina hörlurar se ut, men inte liftvajrar, tills jag kollade. Kom och häng på farmen. Bara kom och shredda, åka. Det blir askul, säger han, varje gång. Han var lika lätt lurad. Varje år, varje dag. Det verkar som att värdet har slagit om. Nu står vi bara och sprutar vatten här istället för snö. Vi behöver ju massa snö. Det är som vanligt. Jobba i motvind. Vincent Story, så kommer det handla om de som faktiskt har jobbet, inte bara stjärnan som brukar vara framför kameran. Han har ju folk fått nog av. Nu vill jag se det riktiga, det äkta varan. Vajen på. Nu är det liksom golden moment. Nu ska vi se om den här liften startar då. Okej, baby. 1, 2. Ja! Vi ska behöva hänga om en lampa. Vi ska klättra upp i en av de där ljuslamporna och hänga om en lampa i hela tornet. Det är sådana här riktiga gammeldags stolpskor. Men Viljas farsa är ju tydligen elektriker, så han är ju uppvuxen med, ja. Med sådana. Ja. Folk kan det vara, den är ju bara typ 6 meter hög. Ja. De här brukar ha simfötter på somrarna. Det ser ju ut som några hajkäftar liksom. Ja, det är typ större sannolikhet att de här går sönder för att de har rostat nu. Rostat. Ja, det är perfekt. Jävlar bra att sitta. Alltså nästa... Men stolpen är också för tjockare, så du kommer få stå på, gå som en bara så här på tå. Alltså jag tror nästa så här maskerad, då ska man komma som stolpklättrare, elektriker, gå kring på de här. På krogen, ja. I mörkret. Folk bara snubblar alltid kring dig liksom. Har du någon stolpare? Du får inte gå sönder någon av kablarna. Nej, just det. För då är el. Så du får gå, du får klättra upp så här så att du liksom visar. Men du måste ju komma upp en bit. Nej, kom upp en bit. Ja. Så jag går, vad kan du dra? Vänta. Ja, den går. Den har vi där. Alltså, vi hade här. Alltså, det är nu kan du ju stå på samma håll, va? Ja.
det här är proffs. Det ska vara lite på sladd när vi håller på här. Nej, nu står du bara på ett ben, William. Just det, nu står jag bara på ett. Ja, den har ju varit lite trött. Den har ju pekat rakt ner i marken här. Så att William kommer nu att rikta om det här. Vart sätter du det? Ska vi ha den mer neråt eller? Kaboom! Är det bra eller? Och just det, ah! Jag får bli trött i benen! Shit! Boom! Ja, då är du elektrikerkeps också här på min gård. Perfekt. Yes. Får man så här emblem som de har simborgarmärket? Jag ska fixa pins till allihopa. Ja, det var lite kul. Hur många har jag då? Snökanon, lifttekniker, elektriker. Jag har ju skruvat lite pissmaskin. Shaper. Har du kört pissmaskinen? Nej. Ja, det kan du vara som drömmer för vintern. Va? Så här ett av de stora målen. Lampa. Ska vi dra upp ett rail när vi ändå är nere? Och Sverre får ta på sin hund. Ja. Som var ute och vände på järnvägen. Vi har köpt in nya Shape Tools, Nokia-stövlar i år. Boom! Alltså, bräcken kan ju slänga till väggen. Hur tror du att du har en bra park liksom? Sådär, då är ju liksom årets bästa park klar. Då har vi, skottar upp en kick här och sen får den stå och frysa. Det kör väl lite senare. Kör när det är mörkt. Ska vi prova hur lampan var? Det är spännande. Ja. Ja, nu ska vi ju verkligen ta och inviga skidbacken. Det ligger puder på rampen. Ja. William, ska du dra upp och köra en pudersväng nu på rampen där eller? Den har aldrig sett bättre ut. Tänk om vi göra årets första pudersväng på farmen. Det vore helt... På en uppbyggd ramp. På en uppbyggd ramp. Jag har ingen där inryggande. Det här är inbound. Vi behöver inte ha det då. Jag tror du har det. Vi provar då. Kommer du gå ner med höften eller kommer du... Gör en tvärställ bara. Jag tror jag går en tvärställ, sen är det något skruvhubbe som sticker upp. Och så gör jag 90. Vill jag ha... Ska jag mäta hur brant det här är? Det är prime lavinträng. Brantare på Bäckdras. Det är lite brantare än det här, fast 800 höjdmeter. Ah, nice ju! Ja. Första pudersvängen. Alla har gjort riktigt om Henrik. Ja. Jag är inte spänd, William. Åh, han blir glad. Han är satt ju. Ja. Det är värre än gästrappet vecka 9. Nej, jag kör någon grej här. Andra flip kallas det här tror jag. Ja.
Det var cool. Det här är första gången. Det känns helt... Ja. Press... Vi var ju typ... Vänta. Press and hold... Ja, and hold... Vad är det nu då? Alltså, om jag släpper och så gasar, då går jag upp. Nej, då åker jag framåt. Jävlar vad coolt. Svindel! Det är så jäkla konstigt med ljudet också. Nu var det en centimeter från ditt huvud. Ja. Där har vi stängt. Årets första skiddag. I lift i alla fall. Ja, vi hann ju före Skistar. De öppnade morgonbitti och vi har ju kört hela dag här. Fått upp liftvajer, byggt hopp, satt upp ett rail, gjort någon backflip, kört drönare. Ja, kul. Hela dag här på gården. Nu... Jag är supernöjd alltså.